Jag vill börja med att säga ett stort tack till er alla där ute som grattar mig i förskott, grattar mig på födelsedagen och grattar mig i efterskott. Det betyder så oerhört mycket för mig och jag är evigt tacksam för ni som gav mig super thanks, en PayPal, lite presenter. Det betyder också jättemycket för mig. Och så vill jag tacka er alla där ute på Facebook som då också har grattat mig. Inga gömda eller glömda eller bortglömda namn på någon. Så därför tar jag allihopa över en och samma kam och säger tack så mycket. Det betyder väldigt mycket. Så hoppas att vi ses i kommande klipp. Det kommer upp sen ett klipp på den här maten med födelsedagen som jag snackar om. Ni skulle gissa er till så... Ingen av er har gissat rätt ännu, så det finns fortfarande chans. Den kommer nog upp ikväll eller imorgon. Så ses vi, får ni ha det. Ciao.